Av asbest? Asbest. Jaha. Som man måste ta bort innan man kan börja rinna. Jaha. Vad fan. Asbest ska skiljas nu. Ja, jag förstår. Ska återvinnas. Vad var det giftigt, sa du? Sektion... Va? Vad sa du? Att det var något gift på läktaren? Ja, jag vet inte vad det var, men det var... Man kunde få cancer om man fick det på huden, utan det är väldigt förtryckligt. Men det är alltså någonting... Det är de här mellandelen, mellan det på lövet, det är i fogarna, skarvarna. Jaha. Så att det är ingenting som en vanlig människa kommer i kontakt med eller någonting? Nej, utan det är... Nej. Nej. Jaha. Ja, det ska vi undvika. Du, när rivs det här egentligen? Förlåt? När ska du börja rivas? Ja, börjar väl januari. Det är så. Här läktarna. Börjar med norra? Ja. Jaha. De gör vi hård... Hård där menar jag, så att de kommer in. Ja, just det. Ja, vad hemskt. Nej, det vet man. Får ju stå med kran och riva allt underifrån. Ja. Och sen är det så jäkla mycket olika material så att det ska skiljas åt. Det är tre. Jo, men det är klart. Beton. Ja. Albanerna här hämtar stolar, hörde jag. Ja, just det. Jaha, ja. Är det någonting som kommer bevaras till eftervärlden? Av arenan menar jag själva. Någon del av någon... Nej. Ingen läktardel som står i en park eller någonting? Nej. Österåker var väl hämta 10-15 stolar i går som de ska göra en läktare vid första eller tionde tio, sa de. Jaha. Nej, men... Det blir en gata vid södra, utanför södra, södra är det ju. Mm-hmm. Och bortanför den så blir det ju en kontorsbyggnad. Okay. Innan tvärbanan. Mm. Och den gatan ska heta Garvis Karlssons gata. Okay. Och mitten här då, skarv på Borggatan, det kommer heta Mittfältsgatan. Mittfältsgatan. Vad är grejen med flaggan i mitten? Är det bara, är det någon symbolik eller är det bara... Ja, det är vi som har jobbat på plan och jouren. Vi begravde, eller hade jordfästningen fredagskvällen. Jaha! Ja. Hade vi tjocka rek på det bakom igen. Ja, vi var 20 stycken. Oj då. Grävde ni ner någonting eller? Va? Grävde ni ner något eller? Nej. Nej, det är minnesgrej. Ja. Ja. Jaha. Ja. Ja, det känns tufft. Vi hade en liten 240-flagga. Det finns ju inte nu. De måtterna finns inte. Nej. Ja, okej. Okay. Det är synd. Du har kanske varit här länge, men jag har varit här i 22 år, så att det känns ju när det ska rivas, vet du. Kommer du göra? Ja. Vart tar du vägen då? Är det så? Kommer du åka till nya arenan och kolla? Jag vet inte om de kommer ringa om de behöver någon hjälp. Men du kommer dit och titta och så? Ja, jag jobbar där mot England i 3 dagar. Ja, du gjorde det? Nej, det är inte alls. Mm. Ja, det är svårare om man får någon skäl i den arenan. Ja, det kanske tar tid, men... Hörru, halloj! Den där ska nog inte slängas direkt. Okay. Du kan rulla in den vid traktorn där. Ja. Eller rulla... Ja, där ja. Jag vet att Robban har lovat bort den där till någon sån här golfsmäck. Limpar? Ja. Ja. Ja, han har flyttat hit, ja. Ja. Men det är som allt som är nytt, vet. Om 50 år eller 100 år bygger en ny arena, då kommer man tycka att det allt tar sin tid på något sätt. Men den här stadion, den är för gammal. Ja, jag har förstått att den sjunker och cementet åldras. Men betongen, det här första nu, från 37, de måste ju börja bygga, den är alldeles i början på 30-talet, så det tog ju tid att bygga. Ja. Det är inte riktigt betong, utan det är mycket kalkbruk i den. Det vittrar ju sönder som tusan. Ja, det gör det. Det var det som vi gjorde på västra. Det blev ju stora hål i den. Jaså? Började ni hugga den, eller vadå? Nej, men när gamla västra kom in. Ja, just det. Mm. Den blev ju stora hål. Men den byggdes på 80-talet, eller? Nej, den här nya. Ja, ja precis. Jag började gå 90-91 började jag gå någonstans. Ja, den gamla, den... den byggdes ju också då till 37. Den började falla sönder. Och därför de byggde ny. Ja. Den hade inte hållit så länge. Det var restaurangen jävligt viktig då. För det var ju för fan 1500 på läktarna. Ja. Storfäsarna satt där uppe och kyrka. Ja.
Ja, men minst för 20 år sedan, det var ju 3-4 tusen om vi mötte Gais eller någon sån skitmatch. Det var ingen som brydde sig då. Det var ju hockeyn det stora. Jag går även på hockey. Så är det. Ja, vi fick ju, det började ju bli som marknad för fotbollen. Marknadsavdelningen, och de har jobbat jättehårt med att fotbollen ska utbilda det. Ja. Eller som varumärke. Ja. Det fick uppsving där, AIK var Champions League vet jag där, 98-99, då började det hända rätt mycket där, de åren. Efter EM 92 då där i sommar. Ja, så kanske det var. Ja. Ja, ja. Det ser man. Har du inget fysiskt minne att bjuda på när jag är här sista gången? Jag fick en del av kakelväggen här, det här faktiskt. Jag fick det den där öppna söndagen, vet du. Ni kanske bara har verktyg och sånt här. Va? Ni kanske bara har verktyg och sånt. Det är inte riktigt råsunda minnen. Nej. Jag tänkte, är det någon som har koll så är det väl du kanske. Om jag har lagt undan något eller något. Nej, jag har liksom inte spårt någon minne. Jag har det i huvudet. Ja, det har du. Det är som spelare som Nisse Johansson. Han tar med sig minnena liksom. Det är stora grejer för honom. Så är det. Ja, men det var ju tråkigt.